Ja, velkommen til dist her. Strøymingen er kringvart noen i det, og til distren mellom Vucing og TBFC Sora i Røyn. Line som spiller det for TB. Nummer 16 i mål, Marius Berntsen. Så er nummer 3, Daniel Gottfred. Nummer 6, Rekve Johansen. Nummer 6, Bo Eilsson. Nummer 8, Here Kjerbo. Nummer 9, Paul Ingasson. Nummer 11, Eirikur Magnusson. 13, Stefan Radosavlevich. 15, Teitur Olsen. 20, Mats Joachim Wallberg. Og 21, Jon Arche Jakobsen. Av bunchen til TBFC Sora i Røyn, Sita Kari Jakobsen, Eiler Brattaløy, Andreas Sørensen, Ragnar Johansen, Ari Paulsen, Teitur Mortensen og Jan Marne Lindenskov. Tjavutsinje det Elias Rasmussen i mål, Andreas Lava Olsen, Hanus Jakobsen, Atle Gregersen, Fraue Benjaminsen, Sølve Vatnamar, Hans Paule Samuelsen, Erling Davidsson Jakobsen, Hans Jørgen Joros, Gerst Åge Hansen og Adeshina Laval. Av bunchen av Tjavutsinje det Barur Arena, Filip Georgievich, Fannard Skoradal, Soren Angel, Hans Jakob Lervik, Elias Lervik og Gunnar Vatnamar. Distren det i middelen Veili som jeg har haft og sinter av motgang til sørste det her Vucingor har spalt 4 dister jaunar av de seneste 4 og TBFC Sora i Røyn har tapt trutjar tar senast og siden da gjør det megnar avrik med B6-tred og i Sora her har vent og en 2-0 en høytande 2-0 tappet til en 3-2 sigur. Jon Krossla Paulsen lagbanar det for Soringar og tog heva tar som det ser ut i fyrst egna gass flott Paul Ingasson langt fram av vettlen. Han jo gammal alleibar sorterar han ikke til tog. Tjavutsinje fra Benjaminsen kom heim til listen det. Og Soren Angel vi at han har karantene som han fikk rett kors møter Nolsje Vester nästa såna som för. Det är flera dagar gångt och till och trutcher det gångt det. Det är mittlen KI HB, Skala Ebestreim och B6 och Nolsje Vester och vid filter så en gång här och isne leibande. Distrin där har varit något så här Berlin. Hes Berlin har linje nummer 8 och jag får daltne några färna för det år och blev och så stod för blir över halva av KI och jag för NSOI så upp att tinten att han har spalt oss så ett nödvändigt ungefär. Steatalan och i löten ser så ut att NSOI 8 vi 16 stion och nutjo dister. Så nummer 2 det KI vi 16 stion och 8 dister. Så Jim Wuching går vi 14 stion och 8 dister. TBFC Sora i Røyn av 4. plass vi 12 stion och 8 dister. Så hvis linje her var syndre at skulle ha prekket, ja, så det skulle være løgjende for gjennom gauon og tøyton dister med den linje. Maurice Ross var fyrreviken ute i milen og uttaler seg om at hans rally spiller ikke primitivt, og hvis hans rally spiller primitivt, så 8 andre som spiller primitivt i fargen, og det kan kanskje ikke likne til. Det her er for nøyt av de linjene som han måtte spille primitivt, hvis tar spiller primitivt, så distrin der kommer helst ikke være vi power og nekvar fair og nekvar tacklingar og sikkert nekvar fryspark i distrin og nøysene. Så det Eiler som flyter for fryspark her, at Andreas kommer vi for nekvar fair og for nekvar kraft og Reiner takla seg i døgnen. Men som sagt, 4 jævnløyder er det jeg vet ikke her, der jeg har spalt i møter her der jeg har spalt i møter KI, HB, OIF og Nolsje Vester. Og det kunne ta som så livet vi at spela jævnt med begge KI og HB, men hinne bare i Disney ergrador sin nok snakk om til hvis tar atlas er å være vi i toppen, så det jo hese Disney når helst skulle vinne, og det var ikke så øyelige høver og gode stemninger med den vurskalageren at Disney ser bare søgnast om, men tar hava i ødelførende sagt for avskårende og taimon at tar legge nek fyrir at få trøst i det
Det samma är väl galdande för soringarna som var öliga väl flickvande tar att han har fyra om för då hade långt halvsteg och hade faktiskt görsta rättliga gott och låg nummer 8 och men så gärna är salat och sen det spilt så där och det kicksa näka till som tar var så glad för jag börjar vi till så tar nummer 4 och är inte när vi nedflyttningsregeln lötene som ankor nog hej sport har det vara tar kappen ju för gångt. Annars kan man säga att senast omfär i Premier League till akkurat för igång. Då här får vi se att här var en vi görs lite någon och här är inte det mesta är avgjort. Här är det öliga nägve spänningar om några Champions League plus kvar först av om det är Arsenal eller Liverpool eller ganska Manchester City som det ut. Ja. Skulle vi så hålla det kan uppdatera vi så det är bara vara tunna in och hesa strömmingen mellan Witching och FC Sorøy. Eller TB FC Sorøy då. Låt ner där. Witching har med inkast. Witching som spelar i sin netkända Josabla farvon och Soringar som spelar i sin nutjo grön och blåson som där har finner ju är. Norske malmaren skjuter en länga boll fram här kommer Gerst och följer bollen och där. Stövan är alltså 0-0 vid att spalt i går 5-6 minuter. Och i löten är det ganska soringarna som är näka närre. Tar över fram i Brossan och Elias Rasmussen är nöjd rätt. Boxa veckan i tvärfär. Väckre till som det såg att det är finaste fotbollsvävor. Det är lite låt som går in i delen på längst det vart någon så det förstår jag inte näck fotbollsspel i det. Det är ofta värre så Ger Andreas Lava en helt räckvisliga tackling han långt just tvär i det och det är 20 minuter gammal. Jag hade väl nog mera ohält än vi vill att han tacklar han så äckligt räcker vi kommer för ett rätt det. Ta boydra nu se och spela vi här räknar vi. Det här är näka som Soringarna satsar näka på att tar få Marius Berntsen håll fram och köra det frusparket som är Amine och Marius är alltså mamma till Soring då. Han skjuter oss en länka bolt hur här Fröe som ska han ut och Soringar börjar så man får returbollen i nattor. Och sen drar pingpong hade och Salve för stävbollen och så den länka bollen till Laval bärger sig till ett inkast. Destrinera sin draverskare av bolltappen. Det är ganska till Berlin där jag fyra. Och så var det en fantombjärting från Marius Berntsen. Och en fantombjärting. Att här är han då kör Frösberg och han då så sannligt och snäver mål. Att här var Baltrummer skott det bäst som in i 5 meter och här Bjargar Marius ser av flott bollen av på nätet från Andreas Lava. Hotna sparkling watching. Sitter han och så det Soringar som ska han ut. Så hade de möjliga kontra men ja i helt av frispark. Det var så inte frispark och och ska Leiler lugga snacka vi Rekva Johansen. Han hever sin drilt en till varandra när
tacklingen från Andreas Lava som nog gör sin nas som danskar säger. Han Lava är en tung med över 100 kilo av muskeln som detta nere en av backknäet så en ung man det är omgående stort lite. Gerst vi inkast någon. Så det så ringarna. Har vi pressa här. Själva förresten av bulten att lägga han till Adesina Laval som lägger han på ett vörsel Lava. Här kommer Soringan i mitten och bulten fer ut till Malspark. Malspark till TP. Ja, det må årsaka hvis vi sier TP eller FC Sora eller Røyn. Det är inte ordentligt öjnjöjd om navnet. Ankor kallar det Soringar och ankor kallar det TP FC Sora i Røyn. Så det är inte fruktat för jag väljer att stå i navnet. Annars är okkur mål kom i Premier League. Arsenal kom fram mot 8-0 med Everton. Och Chelsea Sunderland här och Chelsea som ju långt är måste där. Och Bournemouth för 8-0 mot Leicester. Och City för 8-0 mot Watford. Det ger så i ödlen för att Arsenal har lökt ner av fjärde platsen och tar det sista Champions League-platsen från Liverpool. Så det här ser det spännande ut nu. Så Frans Paulo tacklar och sätter Witching och gärna pressar stöv här. Så i Soringan lägger näck 4 vinner så bollen här. Han färs och rottar bollen längt upp på mina. Hans-Jørgen Djuros. Det var nog inte akkurat det som han attlar, men han färs och inkast på stövnet. Han sparkar bollen. Hans-Jørgen sparkar bollen där och inkast Witching. Hinedisten här hemma i förrjön. Här är 0-0 än. Så Røyne fra så vi en längre stickning som Marius Berntsen kommer ut och teker. Det har spalt i 20 minuter. Största chansen av Witchingraf det var ett flatt inlägg från Sölva till Andreas Lava. Som stod inne i 5 meter och rönt jag på en av bulten upp i näthäschen. Men här är en stor bjärging från Malman och Marius Berntsen. Norska Malman och i Sorjalino. Eller Tja Sorjalino. Och Fröe som hägnesliane saxar bulten väck ur vägen till Witchinge. Soringan så gjorde spela vi 3 mot vägen i det. Det är en partvist tog att Paul Ingasson ska långt fram av ötlen och Maurice Ross har säkert värderat att det är en få en uppställning av spel mot Dresselin och tog Witchingan är då har en folk attre så det är inte bruk för så öliga när folk attre så negna liga välja att ta motståndare inte hos folk fram vi men det lötning hade negna man framme han och Sven inlägger ända så jag Gerst prövar att lava han färran är snitt lava och här färran var inte man nästa vi anta är bulten ända så in Jamal Mannen och han held bulten om. NSOI och OIF spelade alltså jar och här vann NSOI 3-0. NSOI kom fram om 8-0 sant i förläge. Och fullfringar fick gå straff näcken i 17-lag som Boy Reiner shade och Evilajaren och OIF hade gått täcka att lötna men så var det någon med Jan Benjaminsen China så som vill analys och skora ett annat mål och lugga som fick saktest och OIF och ändå så ända så vi har vunnit 3-0 och OIF och lödde sig upp på första plats. Här var näka högt boin från Hera Kierpo. Och i det själva sparkar bollen väck. Han rakte han nog inte ordentligt. Men frispark till Witching. Det är alltså 0-0 än. Här och i Sarsbygger mellan Soringar, Witching och Soringar. Witching och Soringar lie.
Och det var en löte här Soringan hade bättre tack men nu är så sista lötena är det watchingarna som är mer fram ja så halven av Soringen någon än där hinner vägen. Men det är inte jag för det. Soringarna har visst att tar då att spela på och tar finns det mål där skulle och finns något sti. Så är det Andreas Lava. Häcknesliga han lite av bulten vid hälen men han släpper inte ordentligt från vägen i Soringen. Gerst Hansen för att lägga inkast i här. Och jag vet att det är som ett hotnaspark. Han kastar längt. Och här dätter han bulten ner 8,5 meter med Soringa på då Borstor. Så är det Paul Ingasson. Men han verður steggar av Hennos och Hans Jörgen i fälla. Inkast till Soringar. Så är det målkom här hemma i förrjon till ut jag skala och till Ebstreimor som är lagt i 8-8-0. Ebstreimor som ju vann 8-0 med Habe sista omfär. Ett flott urslit. Det må man säga så att det var att se pressa till tojer och havna med helt så blå snuttar för jag kan ska mål och straffa visst det var men det blev inte dömt och det strändade jag så 8-0 till Ebstreim och till i det Rekve Eilstoff Nilsen som har skorat till 8-0. Han skorar i 18 minuter. Alltså 8-0 till Ebstreim som här finns ju ett land riktigt nu. Tar finns ju några godkänd urslit här senast nu. Det är frispark till Wutching. Atle Gregersen ska täcka det. Eiler skulle lugga prata vid Ekva. Jag kan ska en oisökslig tackling, men jag blir inte skattat av det så hon har bara tillfället. Så är det en längt inlägg som jag siktar efter Andreas Lava med Soringar på Roda Borstor och Erling skallar han så längt fram efter ratter och här sitter ping-pong Salve Reina släppa läsa men vi är filter och det har vi här ser det ut att vara en skifting i forhold till den domarsilden jag finns inte i nummer 5 Ragnar Johansen ständer och domarsilden där blir 8 för men han är så prioriterad så jag vet det för så för en ut till ska det för Reina finner det Ja, säg jag minuter spalter till 0-0. Och till Wutchinger som lägger neckmara för i lötne. Tar komma in i 16 meter men det är inte tar få små bort och än det. Det är så Malmö haft en Krabjärting långt nu. Malmö har Soringon Marius Berntsen. Och en månad av Wutchingalinen där i förhåll till undanfärden omför till det att Andreas Lava börjar in i det. Till första för år han är väldigt småskador och ja det ser man bortstador och har inte ordentligt helt så väl väl för till att spela Hollandis men han börjar så in i det och han är väl också S-under han är väl i hade det kom vi Soringa vägen av Florida och Double Ingasson som Reina släpper in 16 meter bulten men Wutchingar får Roda Borstor. Så är det Frewe Benjamsen. Reina spelar Hennos men bulten för det till inkast till Soringar.
det alltså inte samsvärda domar sen och tar som börjar inne till Soringen är uppställningen som är läs förr tar vi komma in är det är inte helt rätt. Det är en år som inte blir att man så stand här till Ragnar Johansson är alltså kommit in här och det måste vara bara en distribution att ha brott här. Soringarna som annars och i samråd vi den tre norska spelaren valde att uppsäga Sottmalan så att han kunde färra hemmater till han var för en skatter han har visst att det skrev under vi att han var skatter men där helt och kan skatter för att klara få han friska. Han spalade ju några dister och som det låg så var hemma var fair och var en fin fotbollsspelare men skean är blå för Nick och så valde Soringarna att jag säger tack för det och sända han hem till norra. Morris Ross som är vänjare till Soringen han är sera aktiv och jag så in här och då är det att trusta sina spelare och avskador och råbarator och han flyter sin nästan lugga näck som spelaren i själva så det är domligt att så en vänjare som så aktiv och stått lite och kom här med förrän jag får en så lovlig en vänjare och jag får daltna. Det är spalter 20 minuter. Bäge här och hindisner i förrjön och stövan är 6-0 Kjellväster 0-0. K i Habe 0-0 och Skala är Bestreimer 0-8. Här var det Regve Elstoft Nilsen som leie Bestreimer 8. Och i Premier League här som inte avgörs än här är Arsenal finner rätt kort. Tar det och 8-0 och han Koscielny finner rätt kort i första minutet. Tottenham och Hull här för Tottenham eller Hull och Tottenham här för Tottenham 2-0. Leicester Bournemouth här 8-0 till Bournemouth. Liverpool Middlesbrough Liverpool som ju spelar om ett sista Champions League plats samma vi Arsenal och City Manchester City här är 0-0. Manchester United Crystal Palace här 2-0 till Manchester United. Och Manchester City förer 8-0 med Watford. Det här var löten visar att Arsenal täckte sista platsen från Liverpool till sista Champions League platsen. Inkast till Butching, Gert Hansen. Och till att rätta av sin länk och inkast någon Butching hade frid alltid näck folk fram till där här inkast och Hotnarsburg och där har skårat jag vet inte procenttal men där har skårat näck mål och på det bultar. Och det här där hålls sig vant näck för det ligger väl för det kommer. Det kommer vi att folk nå fram. Nu är det Soringarna som kontra men Alvergen är inte någon nej och bättre för att Elias Rasmussen. Hans Paulus som det är sin rätt att lätt bara så kommer en hörtackling men tar bara själv droppa det där värst. Han var första bollen så det var inte frispark men det var en kraftig tackling nu. Och Askan jag vet inte Reina Deutsch ja har inte näck till Soringar här. Jag vet inte se näck var helt men tar det och helt säkert det är så var att en egoslig tackling här och hennes en tackling hennes lite böjning jag sin dropp på den sparska bollen och vi Aron now en Soringar frispark watching Salve Vatnamar.
Här kommer Soringar fyra. Så vi kör en längre boll fram på Lingasson. Han får resten tämmer alla bollen och så för en kapast i Erling Jakobsen och så lockar där han i och här kommer flera witchingar rätt från och tar pilka bollen bra. Var han näka sajndra släppa sig över bollen från och men färre frispark stämmer för det. Hans Pauli Atlas är skondas här men här är inte andra klarar så det här är ända för en daybolter här där flytta Berg Atla och Erling och Gerst fram i 16 meter till ända daybolten och det som vi säger Jan har varit lika som ölja ett chans för Witching Guard där har skorat neck mål på daybolter men det är så för det Marius som kommer ut där bollen och loftar han helt runt tryckt. Han sparkar han längt fram, han siktar ett på Lingasson till Österförnuft och han är krutstärsk i luften. Så var det Soringar som kommer att dra backlinjen av ett inlägg. Men här är Erling 4. Att det var kontroll på ABC och en länga bult och skallan vojare och inlägg. Men bättre för det att göra. Det är till hodna spark. Till Soringar. Här skjuter han flatten för och här är lojka vi att det blev målbordsur. Han hela bulten, jag hade av Bo Eilsson och Elias för hela bulten ute. Det var ett alternativt frispark till så stora man så skjuter man flatten för det kan man lösa. Så kommer ett helder hackar inlägg och här kommer Elias och boxar bulten. Och Salver och Davoyer borster. För Andreas Lava som fär frispark här under Witchinga skulden så bara Bayer Leonid så har kört och så tackling live. Men Eilers så snackar vi Ragnar Johansson och han har sin tid i det goda kors till Lomman och det är hon nästan gold kors till Ragnar Johansson. Det var Andreas Lava som framprovokerade stövna via pressa mannen och han fick också en fästra bulten och när han skulle göra det så var nog kanske andra möjlighet än att lätta än att få fästra Andreas. Det ser ut som han är överdömt. Det ser ut som det är inkast. Helt annorlunda dömde frispark men ja. Så är det Maurice Ross som spelar kvarter för några joggelkort och de inkast till jag är lika förvirrad som han är helt annorlunda frispark och joggelkort men inkast och joggelkort till det är alltså dömt. Gerst Hansen ska täcka inkastet. Och till vinna Soringar så är det Rekve Johansson från Paul Ingasson som snittar av och gör till Stefan och han tar vinna där Hans Jörgen till Frewa och så Reinald där kommer bort ur och ser pressa av stövning och Tedja där nu men här kommer Soringar mitt natt en kast till Witching så är mål och i konta det alla till 8-0 til B6-3 med Nordsjø Vester. Det ikke kommet inn enn hvor det som skåret. Men her ser det ut til at Nordsjø Vester og der øyelige velmannet er det. Vi tar imot utländska profilen som där var i hopp någon. Ken Fagerberg som ju får skatter ut med den så i sista vikskift. Han är piojater. Men här är stövan 0-0. Vi har spalt i en gåvan halvan timme. Ja,
Har vært vikinger som sitter, jeg synder meg rad, men nu I løten distrin av synder downavur og ta mesta spelgång för sig av mine och till Lengebultar som detta att målmännen där. Top 6 träd och här som jag har en grakter av skaven jag har här börjar Filip Lund inne och faktiskt skiftar ut nu vi ska och här Lukas Sislovic en annan mål som över lunch ska att komma in I stället för det. Här var det annars Roaldo Jakobsen som skorade ett 1-0 på brottspark. Stövan alltså 0-0 här I Sarpsborg. Och I löten är alltid inte alltså kvar gång kan ordentligt täcka till vissa och brukar att lägga sig lite I Berlin jag har bruk för såna konsten som möjligt. Kanske så ringan more fagner om en 0-0 I anlag här mot Färjestad en Färjestad är mot en mili från fjör till här till Atle vi en högbein och Eiler dömer fryspark. Det ser ut som att de indirekt av fryspark han lite hånd upp men han spelar där så kvar bollen ska ligga och fryspark till FC Sorøy och han är gåar stöv. Paul Ingasson och Regve Johansen stannar I bollen nu. Det är nog det ser ut för att vara Paul Ingasson som ska skjuta. Det är en 22 meter från mål nu. Paul Ingasson och han trillar han till ja det var fruksnack pröva men att det var så mycket snällt att han sa räkna med Ragnar Johansson inte var vi på det och bollen för bara det och han attliga spelaren så han kunde köra inlägg. Jo, Soringan där inte mer vi så lötna här. Tar bollen till sig och spelar han. Då Paul Ingasson I 6 meter nu. Så det inlägg med här sen Erling 4 och Erling rodar ut. Och ingen av alla man satt I egna halva och få bollen ut till Jörna. Jörna till FC Sorøy eller Soringar. Och tar flyt ösen folk fram tar det och bara två man sätter att det. Tar det var sin starka mans luften tar klara eller går lite en mammas arm till han kommer upp I mitten han över fördelen. Han får korbolten det ut till Jörna I hinner så inne. Och inte flytta en man framåt träet så det att Soringan må ha trutchar ett rattre. Till öliga välkänt fotboll att du har som tar du hodna spark så fler så har du en plus I förhåll till motstånd I att jag välja och så kommer gott inlägg men Elias kommer ut och boxar han. Regve Johansson kommer an det där. 3-3 minutter spalter til Stadek 0-0 her sagt gjør det 3-3 til Soringar som har vært gramma I så sørste løtene og så får Andreas Lava fryspark Elias Rasmussen skjuter frysparken. Han klarar själv inte att tämja av bollen för det. Så hever skala jauna. 8-8 av skala. Og malskjøtten til Taimond, tar det veldig å finne i gang da, malskjøtten ikke.
Målskyttan ska vi få om man har utlaget då. Det är Mihal. Ja. Det är Mihal som är kommer från NSOI och Björter, ja. Han är nog upprunnad ur Björtrush med färn och då ska alla spela som är jävna till 8-8. Här är spel i öliga roligt till längdbastar och dejbastar och inlägg och löten där FC Sora som är inkast. Och tar kastar där längt. Och tar få i snittan till andra skola och så kör man där bollen där till Malspark till Wishing Boe orsaka lugga för skompa Erling och jag synte då i bollen för det. Så det efter Wishing går vi en längre boll fram till Laval som lägger ner till Salva. Salva rör nästan björkna men han släpper slangren. Ja, jag synte då tar Röjna få tämmingarna där sida och Alvin ner och bara öliga länkar och precis här. Jo, riggar jag in så och själva Röjna släppa till backlinjen. Lägger åter till Lava vi en hör om flätan i läge. Som detta till Lars Paula, han Röjna prigar vi är till själva men ja, Soringa väljer spelarna ända vi har. Ja. Hodnaspark är helt att det var malspark men Mavrin som bardest om bulten som han vill Andreas Lava han möter med lite så det är kanske inte skövdömt. Hodnaspark i Witching. Nu är det spalt och i 35 minuter. Det är Sölve som får attacka där. Och Witchingarna flyttar ner gammans fram. Och Soringan skulle ansett Gert Hansen. Han är störskor i luften nu. Och Erling Jakobsen och Frau Benjamsen detsamma. Här kommer bollen till Erling och här är ja, jag vet inte kvar sparkar han väck men till så Soringar och Washington går för inkast. Bollen är som står fast i mitten två spelare där som han har runt skjuta och mål och hinner runt skjuta väck men så kommer en 3 och skjuter han och det är till inkast. Oscar och Washington gör han uthållna så sen då tar vi av mål och men det är gånger striltet och vi tar i bollen kommer in fyra så är Malmö klar att lofta någon och tar man inte loftar tar få då rodda väck. Alltså 0-0 och i Sarpegere. Rekve Johansen som virkar till att vara löjd sin avskar av att se tacklingen som han fick och han tölja distan. Så var det Salve Vattnar som kommer in i 16 meter. Han spelar han återut till Onkan och en Soring som fär korsbulten i det till Hodnaspark. Hodnaspark till Witching. Det var ett flott träck av Salve. Vi fotlar för så drejer han bort in i 16 meter och sätter den första vägspelaren av. Så det händer oss Jakobsen med inlägg nu. Det var högt där är Atle som röjnar spelarna en 4 men Soringan får råda borstor. Så är Atle lukka som vankor. Jag fick där bollen in att det var ganska friast inlägg där så det är kadå till Atle Gregersen. Så det Soringan tar sända fallet fram och här är gott plats och i vänster så gör till Ragnar Johansson orsaka. Han färdas för att dra bollen och Rekva till fram till Bo Eilsson som kicksar tämligen men här kommer Stefan lägger bollen och så Röjna då sända Boa om han gör det men bollen för längt och malspark till Witching. Malspark till Witching, Elias Rasmussen.
Handan att inkast jag i Washington. Att det känner väl Ragnar skondar så här men där är det inte kasta till. Gerst Hansen. Snäv 4 kastar och Madel Sölva. Ja, då. Klara då kvar där till inkast till Soringar. Hesi skönast och Disney med nästa linje. Tar skönast touch Disney. Här har Witchinger vunnit 6. Medan Soringarna tar det så vidare TP. Här var vunnit 1 och trutcher den där jauner och i tog vi tar mot Disney här var Witchingarna skott 22 mål. Medan Soringarna har skott 20. Så det skulle kanske vara kommer och mål i Disney till och 2-3 målskotten och i tog dem senast så akkurat hela fyra att det kommer mål där. En är stövande till 0-0. Och för att ha spalt i 4 minuter. Hannes Jakobsen, en kast. Han skallar Soringarna där till Hotnarspark. Nu är det Arthur Witchinger som ligger och lyder sin tänkre ja. Disney har kommit fram till Møyr och har haft några Hotnarspark nu som då inte har finnit Marbors gjorde lika väl men det har visat sig att jag vet att det har styrke så tar lägga nek 4 där hotna och flytta att nu nek var mans fram till bara hans Jörgen efter att jag ägnar inte en gång ägnar i halvo att och Midringen så pröva att ta det flatt inlägg och han fer ösnen för bo i atlar men Soringarna bjärka in ja nästan in i valen Witchingarna får fättra bulten efter så själva vi en inlägg och här kommer Marius Berntsen ut att det efter bulten och helt honom. Har jag kört av här Bo El som färnast där men han räcker bara inte han Jörgen som ska han där och lava helt akkurat inte bulten ännu men det är ganska gott för Witching till han sparkar han bara till Ragnar Johansson som rör sig där boas där och det kontra samma blir en större danser så det var helt åt Andreas av bulten för det var lugga va så det räcker vi Johansson inkast någon här är Gerst och en Soringar som för ett bulten och efter att det räcker var som 24 att till Frewa och Frewa ska lära ut. Två i 4 minuter spalt där. Nå, jo Brøttjan la dømde omkast så har ikke hørt han dømte Løttene i Premier League stadigvæk Arsenal skår mål at her 2-0 Liverpool med Middlesbrough her står 0-0 og Manchester City tar 4-0 så Manchester City nok 8 av dem og 4 Champions League-linjen som eller 8 av dem og 4 som kvalifiserer seg til Champions League og Premier League i år. Så det er Witchinger som er innkast og det er Arthur Gerst Hansen som kastar. Og han räcker till lava och så är det Frewa Benjaminsen som skårar! 8-0 till Witching! Jag vet inte om man är alders fortsätt i förska fotboll, man är i för en av the grand old man. En av Taimon halt grov och dinosauren i förska fotboll som förprigar bollen in till 8-0 till ett inkast från Gerst Hansen som vill snitta vågare och Frewa väntar sig och snärar sig så att han får flokta bollen vid vänstra benet och här så var Marius Berntsen prisgiven då skorat 8-0. Det är väl i luften så så lötna ett mål kanske ettla. Jag vet för Witchinger som är stäj för pressen och tar så stå 4-5-6 minuter och nu går det örsligt 8-0 till Witching och det är spalter 3-4 minuter av fyra läger. Detta var uppfriskande tja Witchinger fjäpparen att jag får att ha så just när det har varit öliga vänner vi har kommit rum så detta var dåligt tja dem. Men Soringarna tar lägga sig ner tar färra på fram efter det har inkast attor och till Regve Johansson som förutom att han kastar längt han kastar lugga längt som Gerst Hansen och han får bollen ut att inkast.
Han siktar efter Bo Eilson. Han snittar Erling och han kör han på med mål så här var lugga vi. Alltså 8-0 till Watching där Fro Benjaminsen som skorar igen. Stövnar i Hindis någon är 8-0 till på 6-3 med Nordsjö Väster 0-0 mellan KJ och HP och Skala upp Strömor är 8-1. Här har spark sen tatt en för och här är Paul Ingasson lugga vi att få hött i ordlan och Baltrin han får bara snittan så att han lugga som fortsätter där backlinje mitt för han var en gåvar stöv och kunde där samma högt målmannen sin var. Watching han flit allt som man i höger så men han den här får såringar fast då. Så det Bo Eilson som snittar han var till Paul Ingasson att det räck att Ragnar var åter till Janaka skjuter längt fram och här till Erling och Wittlen. Så det görs han sen. Hetta har vi sett näkra för det. Han siktar efter Andreas Lava men han tar få såringar rudda väck. Det var Tyder Olsen som så här var Liverpool skorat till Goff så Timon Liverpool Oscar till Jorginho Wijnaldum som har skorat till 8-0. Det ger faktiskt det att Liverpool för fram om Arsenal och är det lötnet av fjärde liga som för Champions League. Ur Premier League ju är. Men här är stövan 8-0 till Watching. 8-0 till Watching. Så det är bara att 8-0 till KI till skulle vi få straffast man har lite lätt då. Så ringan det har satsat sig nu så igen Watching när jag skorar att har kommit väl fram och är då är inte avfarligare men här Brookslar Eiler till halvlek och stövan är 8-0 i halvlek nu. Vi kom in att till 17 halvlek och jag kan kanske lucka ta kurs lite i klack så här är 8-0 till KI som ankar upp till här och det är ja, det är inte kommit in för det som skorar men alltså 8-0 till KI, 8-0 till 6-3 och 8-0 till Watching och 8-8 mellan Skala och Ebestreim. Vi kommer att 17 halvlek. Ja, så vi börjar på 17 halvlek här. Och i Sarpsborg då han är 8-0 till Watching. Tar skora och tar i 2-3-4 minuter var fan där för halvlek. Och nu är så här med det. Och i halvlek nu Saulen lyckas som snuck sig fram och väcker blev jag sin dörr. Hål i är spelar. Det är och Angar utskiftningar gör där. Angar registrerar i alla fall en lötne. Så det där så mot 2 människor av Atlant. Så TP FC Sorøy Røyner Damarius Bensen, Daniel Gottfred, Regve Johansen, Bo Eilson, Erik Kjerbo, Paul Ingasson, Eirik Magnusson, Stefan Radosavlevich, Tyder Olsen og Mats Joakim Wallberg. Samma med Jon Aka Jakobsen. Så Witchinger da Elias Rasmussen, Andreas Lava Olsen, Hans Jakobsen, Atle Gregersen, Frau Benjaminsen, Sølve Vatnemar, Hans Paul Samuelsen, Erling Davidsson Jakobsen, Hans Jørgen Joros, Gerst Auge Hansen og Adesina Laval. Altså 8-0 til Watching som leier Lutzindra av en press i Adar Sørst og 25 minutter av 4 halvøyde og Fingåsen gjørs litt for det herfra Benjaminsen at han har et innkast, fikk bulten og fikk snæra seg og sparska bulten i mål. Det var det Soringaner som kom fram og Erling og Hans Jørgen er fel å få bulten og dom og bulten kommer ut til Eirik Magnusson som vi har lägger han i händerna till Elias Rasmussen. Elias ränner sig till 21 gång men Lava färg körde fätra bulten.
För Atle Gregersen och Paul Ingasson har haft några såna här luftdueller där och här var det en för en. Han har vann Paul Ingasson men så var Gerst att han för det. Så är det. Rengstöva. Och i hinnom dessutom här till trutcher det igång i F-delen i det. Och i Gondadale här är B6 8-0 mot Nordsjö Västor. Det var Revaldo Jakobsen som skorade på brottspark. Och skala är 8-8 mellan Skala och Ebestreim. Här kommer Ebestreim och 8-8-0 och så Jauna i Skala löt att han har. Och point 4 halvlek så skorade KI till 8-0 mot HP i Klagsvik. Så KI är lötene något Adalev i Nøyjan Stion och Wutchingur är lötene nummer 2 vid Sejan Stion. Så är det Laval och Salve som inte ordentligt snackar samman. Här kämpar han väl för att få vättra bollen. Nu är det Bo Eilsson. Han brukar ta i värre för att ha händerna att tämja sig bollen och frispark till Wutching. I Premier League här är Negdester igång till 8 plats till Ivan Malm och till Champions League platsen. Och här är det Arsenal, Manchester City och Liverpool som börjar som till. Manchester City man säger att det har tredje sig plats. Tar förra 4-0 och ligger så start nummer 3 i Premier League. Det kan ligga själva här som färdigt hotna spark. Manchester City för 4-0 och det har så långt ut till att det skulle färdigt halvlags med Arsenal nummer 4. Tar förra 2-0 men point 4 halvlags så skorar Liverpool till 8-0 och är det så start här fjärde lige som ska ut i Premier League i lötene. Nej, ut i Champions League från Premier League i lötene. Så hade vi vattnat med en hotna spark. Här kommer väl för här är det en Soringor nummer 3 till Daniel Gottfred som skallar bollen där. Hannes Jakobsen för ut att ta hotna spark i närsyne. Här skydrar han högt och tatten för här nu Gerst men så en Soringor som sparkar bollen ut till Salva för Häcknesligan att backlinna och Reiner kör den fyra men räcker av en Soring och så prövar Atle att göra en tackling men ja han tacklar är och Atle för han går bollen ut länkast. Det var en närmare Larsen John att tackla här uppe igen och skulle renna alla en natt och vi fått lära för till är han ganska för gammal för att göra nu. Inkast till Soringar. Det är Bo Eilsson som rönar för färra bollen men hans Paulus ställer han från honom och spelar fram till Laval till Sölva till Hennos och så får Soringar färra bollen natt. Så är det nu. Så plats Daniel Goffred till Hera Kerbo vi en inlägg men ja det blir ganska nära skott men här är Elias Rasmussen pura roll gör och tar bollen ner. Så sitter Elias kött igång han gippar han längt fram till ja, Reiner gippar till Sölva men här kommer Malmaren ut och sparkar bollen där och bollen för ut inkast. Hans Paul tar inkast kött. Så spelar det gott småspel här. Och Hans Paul Reiner kör bollen om han har backlinjen till Hennos men han för det till målspark. Sex minuter för andra knowledge. Stövan är 8-0 till Witching. Mål skor av där. Sant och i fyra knowledge. Och det var Fro Benjamsen, Grand Old Man, som skorade. Och löt ner där Marius Bernsen som ska skjuta målspark för Soringar. Bollen kommer längt fram här fram till Hans Paula som sitter högt i bollen och går an det till inkast så. Är det Erik och Magnusson som kastar åter till målmannen och han vill sin pressar alla vall och skjuter han point till Hans Jörgen. Och det är Fröe som rönar spela Andreas Lava-läsaren så ger Andreas det som vi känner bäst för och han prövar att köra bollen i fyra men han får ut det till målspark. Nekvar fer och nekvar kraft för han skumpa Ragnar Johansson och så där så han får vätra bollen och men inlägg manglar ju lyssnar Augusto och bollen för det av. Och Destren fortsätter att lyssna där som han släppte i förra laget. Det är stadväck också
Nog så rådott spel där Neggo längre bultar och Neggo luftdueller och tar där få bulten i och så är men shouter att komma i tackling och stäcka in all uppe så la alla renne dist vi Erik och Magnusson och bulten för att länkas men Eiler stäcka spel någon till Rekve Johansson som nok en hever synder ilt av tacklingen i förhållande. Han är pitchar till backlayer eller kanske backknä om det så några för när förhållande men han kommer upp på fötter och här är han är en herder men här med han tåller sin dragvarjo. Hannes Jakobsen. Vi inkast någon här. Och i vänster så jag har få snittan nu var jag igen men så det själva vattnet var så flukta först för och han räcker han inte så lös som han åkte just och bulten för det till målspark. Målspark till Soringar och till Mario som skjuter han längt upp här Paul Ingasson och han och så Fröe som så frispark till Wutching och tar blöva sin över Rekve Johansson ger frispark mot hans Jörgen han håller han i och men Rekve helt han åt frispark av den men han stövande så Kallna och distrin för en gång dator Gerstansen till Salva som räddar pricken inte lava men Soringar går mitten för kortbollen är där Torskondas är om han har backlinjen till Salva träcker den 4 vad gör han nu? Han spelar ut till Andreas Lava som skorar! 2-0 Andreas Lava Olsen otroliga flott Övriga och Salva Vattna var han kommer att dra backlinjen och ger sig till Royal shot inlägg men han träcker in i 16 meter inställd 4 och lägger bollen åter till Andreas Lava Olsen som spelar bollen mest som trillar han ut till långa stånk och 2-0 till Watching. Man kan inte säga poänglöst att Watching har li Neggo av distans och i 17-0 det är nog så rådott och Soringan har kanske varit mer spänt av affärer och i dueller så första lötna och till halvtid Watching gör det barst här och skorar till 2-0. Så är då 4-3 mål skotten, 5-3 mål skotten och vi tar först då 11 distnar med nästa linje och Watching går över skotten 4-20 av timon. Så det salvar Vattna mer. En till Fröa Benjaminsen som ger frispark. Och åter är det Rekve Johansson. Rekve Johansson han har inte nämnt det att det är ofta att han får tacklingar och till och han rörs ju upp att gå för han är väl sin drilt och postar sin dra och förra stället och han är med som 12 då. Så är det Jan Ache Jakobsen som skjuter frispark och bollen kommer väl en fyr. Här är Atle som letar han färra till Elias. Tryck mamma spel och så gippar Elias kanske ett center för grammer och sända bollen stället här till Marius ut och sparka bollen långt väck. Sen norske malmaren Charles Soringen han är öliga offensiv och det är också stottla så att han får långt fram efter bollen och går för så Reina Watching han rätt får köra ett allomgång men det gick så Soringen för att ställa sig vidare Bo Jelsson och så Atle Bockas jag skalla bollen till hans Jörgen så det Salva Vattna mer han är väl öliga under det Salva Vattna mer han är väl ofta framme vid och har Josh Negve ofta när han är lompa spelarna och kommer för boytar och det är hans halve som vi känner från Kappingarnon i fjärde har Washington blivit förmatcher som vi såg där. Så Reina Soringen har sänt av Bo Wilson och stämmer men det är han som kör mitten. Nu har Washington en 2-målslosslo. Det är Oscarne glädje för det. Det är inte så ändå att säga att det är tar jag spalt 4 i anlaget och Arndisten där och det är alltid irriterande som Oscar jag såg att det. Nu kommer Lavalle med Haglojor och
Färre, han lompar Malman. Han är ju så mycket negafer och för att om Malmanen och för inte ser man bara med Messi, men nästan som Messi har sin med Chelsea. Och så här där Arthur Hans Jörgen och Rekko som är då i närdaste, men han fick nog mer ilt av fallen någon än själva i händelsen. Och nu flyttar Witchingan ner Negamans fram en affär till öliga ofta debelt där. Det har gått nog fint ett mål där som kommer ur öppna spel och till gott chat Timon som intresserar sig för statistik alltså ja så kommer det inlägg från Salva här Laval för stranen och Malmern tar bollen ner. Gunda det här mål kommer jag rätt. Här är det B6 då som lagt sig 8-2-0 och det är Soringren av 6 Linon Patrick Johansen som är skåra. Patrick som finns flera mål gör han gör det gott. Och så är det ett knallharsk från Paul Ingasson som Elias fick mer trubbelagar av än en Atlas här. Han får så bant bollen där till Hodnarspark. Och Soringren flyttar Flöremans fram. Och ingen halta Andreas Lav upp i minen så att han kan lägga press och en kontrastöv. Hodnarspark till Soringar. Och han kommer flatt och tatt en fyra och Hennos färd sparkar väck. Så är det en Eirik Magnusson och Andreas Lava i närmast till tar komma bara upp att och Eirik får bollen ut till inkast. Tar det välja följt Andreas Lava det han har haft negva affär och negva närdister och man får ilt av som han gör till vurst. Och nu röjner han och sett stjäla sig några meter men Heiler blir en för lång rattor så kastar han inkastet till siktar ett Laval men här är en Soringar som vinner bollen och så är det Fröe. Så är bollen väl utanför linjen till inkast. Ja, nu är stövan 3-0 till Liverpool så tar det väl och vilja harst bönnar för att Liverpool-fjäpparen om att avgrända distance så tar få att det sista Champions League-plats i Premier League och 3-0 till märktes så till att Arsenal dätter ut ur Champions League för först och för och ja nästan en mannaminne till Nekvar så han tar inte över i Premier League. Så startar vi det som det ser ut i löten Chelsea, Tottenham, Manchester City och Liverpool som spelar Champions League för Premier League-linje och i kommande år. Och i förrjun är det Sean de Witchinger som vann förra mästare i fjör som ska spela Champions League fotboll nu. Medan KI B6 och NSOI skulle ut i Europa spela Europa League. Så det såg en Bo Jelson som Röjner släpper fram vid Hennos men han får bollen där till inkast. Det är inte bara Premier League som vill avgröd här sista ungefär vi lagt det och i Spanien här är stor spänning går till här spelar Real Madrid mot Malaga så i kväll klockan 6 i kväll och Barcelona spelar mot Eibar och här är det inte avgörs som så Real Madrid är 8-3 mot Stigen men tappat har det eller får det inte stig det så och Barcelona får 3 stig så för Barcelona står vi i mästerskapet nu så här är goff ta fotbollsfjäpparen att för hit ett fotboll till sådär ikväll som är längst skott ur en 3 meter från Eirik Magnusson och han fer stått vid så inne och Elias är trygg över stående bollen för det. Så markerar där för utskiftning ett line-shifting kan man lösa kalla det. Nummer 14 Charles Soringo för att komma in till Tyder Mortensen och han kommer in 4. Han kommer in för Stefan Radosavljevic.
Det första skiftningen som gjorde det. Elias Rasmussen med en matchpartie som en soring går för ja och Karbolten det att linkast. Inkast till Witching Gerst kommer fram att ta det. Det är otroligt det gångt. Här Røyne Sølvi har få bättre bortrur men jag hade han sparskar bollen vid standardbanen och Arna ska köra in fyra. Det är otroligt det gångt här för det. Det är Skala Ebströmor här 8-8 och B6-32. B6-32 Norrköping Väster här stövan 2-0 till B6-32. Och så är det KI och HP här är stövan 8-0 KI. Nu då Soringarna kommer alla upp nu det nummer jag hade fått locka väl ner Gerst och Erling Fela. Så är det Andreas Lava. Så vi står halta färna så kunde det bli kommer en goda stöv men en helter oprecis Elvering som Laval inte förfättra. Och det är då jag tar det då faktiskt tror jag med 2 månader stöv nu. Och det är hans Jörgen Joros som ligger han fick en liten stöd i när dueller jag hade inte mer allvarligt än det men skulda vi helt galet så jag var watching negvar man så bunch någon där det kanske en tanke som äldre än Jörgen som kan komma in så en Angel för exempel Heiler Beer Ego Marius fysioterapeuten kom in att jag hjälper sin dörr. Men som sagt så är det igång. Den är så ispalt i Jarmöter och IF har vunnit 3-0 och låter sig så start 8 IF och dalt en lilla löta men ja 8 första plats i UK i löten till Fradamont tar för 8-0. Vi möter HP i Havn och Witching går över så start Ösne i Hala NSO i lötne tar för ju 2-0 här möter TBF Sora Rhein och komma upp och Sejansti med NSO har 16 och KI är nummer 8 vi Nøyjan Stion. Men kappen Jin Lang heter første treninger som er avviklet over det. Nøyjan domfær. Og status her til og F-dalen i førjen. Det må være til at det er øyelig jant og liene tekast ifra hver nør og nøyans hver der. Og det kanskje borgerfrien er jaunere og tattar kapping ta vi for narskast enda nå. Kappingar enden i fjör var ösne otroligt att ta det enda vi har watching förra stäv i matchstriden och vi är och stige så kvar var de vi två ett lugga spännande kappingar där i år. Här är för en nudgen de färdig gång och till då tror Lee som är öliga tagt och ta fjärde är bort i höll och ösne. Och då såg ingen som rönnar sitt gång men tar köta bollen det out linkast. Gerst Hansen steger innkastet. Hans Jørgen kommer inn natt av Vøtlen. Han er klar i rattor. Gerst Hansen. Vi har noen lenkon innkastet fram til Lava. Hatte er hodnaspark, ja. Verjeløgeren til TP hei nok. Sa nok ikke at han alltså i näckna nästa bollen och skärmar så bollen där men han för så ut till Hodnaspark till Witching det halva vattnar för att ta det. Att resa vill flytta Witching när nägga mans fram. Nägga mans fram. Så kommer in läge. Han ligger tätt där till Malmö ut och så Gersh som får pressa en Soring som inte att han skjuter bollen där vart till Hodnaspark till Witching och i venstre soja. Och till efter själva så vi vill attacka det. Hästen Hallgren är fan Lloyd just center ändan för Lloyd här där här Witching kan lägga neck för och komma fram till några chanser men Soringan är då på showdall upp och stanna väl.
Då hade man kan säga att Witchingarna är då lite bättre till distan i lötne. Så det Marius som får boxa bollen ut, men han bollen ränner Erling upp och så som Erling vi en inlägg hade var han center ut av sin comfort zone och fick inte till inlägg man attla så här, men till Hans Jörgen som är bollen åter. Så det man länge bollen från Hans Paula Erling snittar han till Andreas Lava som i bästa Andreas Lava står i Röjner att Röjner släpper jökna medan han ligger nere, men så ringer för stävbolten Erik Magnusson, han släpper för på 2 öliga nämnt och så kommer ett inlägg och här ständer Atle till Froa och Froa lossar han vågar det upp av mina här är Soringår kommer skalla bollen fram efter så är det Hans Jörgen som skjuter fram att Bo Eilson att det Bo hade Nudgemar Tider Mortensen som Färbalten till Hera Kierbo som rör en inlägg och här kommer Elias och teker bollen. Så ringarna har brottat lite sen då för att det förr det spalt då kanske vi låta ta ut så då spalt vi 3 månader vägen så har där flotta en man långt åter lötne och spela så tar som nog Ludsten är 4-4-2 uppställning. Så det är Bo Eilson som ska lämna bollen upp, men han får det av och inkast till Witching. Inkast till Witching, Hannes Jakobsen ska täcka det. Och skala är nu återmål. Här har Mihal återskåra för skala och stövan är nu 2-1 till skala som att han ökar om för att han har kört mål och jag har ringt vi har kört mål kom det ordentligt gångt och jag har skott 4 mål så två första disnar. Så det här är där finns det just akkurat rätt vändning till är för jag rycker jag för dem till skala. Hina stövnar är där som 2-0 till Bextred och 2-0 till Witching och 8-0 till KI. Så är det Atle och Paul Ingasson här helter Paul Ingasson näka fast i blåsne tja Atla och Atle för frispark. Så är det Witching som gör en utskiftning halvtid. Här är Rongen som ständigt tja fjärde damarna men han teker Andreas Lava ut som och det börjar sin första distjar och in kommer Filip Georgievic. Filip Georgievic som inte vill lyckas under här till år som har börjat vi för han släpper in att Röjna sig nu. Det är en tekniskt shooter och goer fotbollsspelare. Men och löter ner där så Witching som ratat 2-0 nu Tim Filip kan ska in stå men han Hesa duellerna vinner Marius Bernsen Nucho är 24. Så skjuter han en länga bolt. Han siktar ett Paul Ingasson men han kommer inte långt. Så är det Erling som skallar han för återrättet till Marius Bernsen som är domligt att sådja han kommer långt ut ur 6 meter när köda bollen för och det är en mamma stölrösning. Så är det Paul Ingasson vi en länge skott i åter och Hevor Elias Rasmussen fullkomliga temar då. Så där Filip för en gång först vi hade ta första dribblingen drägga väl men så ränner han sig bort igen Soring. Och Atle Gregersen fram till Filip. Atle till Gerst. Och det Laval som rör in sig. Nu är det väl gärna kvar Einmans prestationer som Witching kan röna så ska Erling sätta väck men han kicksar han och så kommer Paul Inka som vi är
Hej. Behöver spara hårdare, va?
Så skulle vi være jøgnator. Vi fikk några tekniska troblager at nå bølten rakte kameraet. Men støvende stadig 2-0. Vi skjer til Lotter spalter. Watchinger hotna spart. Salve vattna var innlegg. Her kommer Erling opp, men det gjør Soringar Øysne. Så det Gerst og som regner å få fætre av bølten. Men her for Ragnar Johansen er stedet av bølten nå. For spela seg vel bort til Bresten. Så sender der Bo Eilsson av stedet. Bo Eilsson, han over negga fer. Han kommer fram. Med backlinjen med neggpressar Erling. Erling pressande sindur, men tar få innlegg, og Hans Jørgen karbalt ned til Hodnarspark. Hodnarspark til Soringar. Det blir her i Kjærborg å takka. Soringar går en neggfolk fram. Det är flatt inlägg och här ständer Sölve Vattnet var sparkar bollen långt väck upp på mina. Då är Filip Georgievich ensamadler. Ensamadler han är väl av Alvis här innan så in hans. Han häver sig han och ganska
Näka tulja kört inlägg men Laval för fästra bollen och lägger Atlans Paula. Så Hans Paula, Hans Jörgen. Hans Jörgen ja han där står och kan han ränner skjuta man pressa över och Soringar på fästra bollen. Så det Soringar. Nu det där Ordler Indiana för bollen vill smäcka fram. Men Paul Ingasen. Han kör med väl bollen och Reina släpper joggen i halvtid han. Han tar väl för boy här och som för bollen för det att länka så där Watchinger som framor sin nästa utskiftning. Utför nummer 16 Hans Jörgen Joros som akkurat nu har en stor möjlighet han fick sig avsluta lugga väl. Det är inte en vanlig stöv att Hans Jörgen Joros har kommit i, men han vill skifta ut och in kommer nummer 19 Soren Angel. Stämningen i mitten Watchinga och Askarn här han är god det har det ganska dåligt synja och ja. Atle Gregersen skallar han längt väck. Salve och Erik och Magnussen och i duell och så är det Fröe och Erik och Fröe för skott han längt fram och han tar bollen för Filip Petra. Filip Georgievich nej han och flyger runt och när han släpper han för boy det var ganska mer helt än första hand men han får frispark till Watching. Eiler striker det av. Och en dayboll till Watching. Hannes Jakobsen är till bollen. Hannes och Sölve standa chabalt nu. Watching går flytta. Inte lukka några mans fram nu. Tar här och dursligt så tar det är inte nej att de har satt samma till ja. Hannes Jakobsen ska ta brusparcher. Han är vänstra pointer så han kan gå köra bollen och se. Det är nice nej. Han kör bollen han skjuter på mål och bollen ja och så var bollen nej. Det 3-0. Erling Jakobsen ett flott frispark av Hannes som Marius Berntsen välfärd bjärga men bollen efter point ut till Erling Jakobsen så skalla bollen ner till 3-0 till Watching. Och nu tar det inte flott allt för Roundland Dayboll så får de mål och så då var han hoppa här. Watching av skåner var han hoppa och här är Holsinger näka så tar det glädje för det. Han har spelat 4 i anläggare där så var det näka så det bruk för det. Så ringer ner att möter att han har tappat några dister hade och bruk för mer än ankomstig det. Och tar det var spalt som möjliga men Watchingen har bara varit förstärkt det. 3-0 och här spalt är 1-4 minuter av 17 laget. Så här är det 4 minuter blåsta läsa efter. Så kommer en länge boll och han vinner Erling. Vi hade någon som han gjorde målet. Så är det Hans Pauli att till Fröa. Fröa Benjamin Sendel Soren Angel som missar bollen. Fele så är det Paul Ingasson han helt akkurat bollen inne och han får det till målsparksläge för det. Paul Ingasson sa inte vet inte det jag säger den inte jag vet inte om han häver sin drilltång sen jag vill rösta skifta ut nu. Paul Ingasson vill skifta ut och det samma vill Rekve Johansson. Rekve Johansson har haft helt lycka sen i förra laget men han är spalt som en brandor att lycka väl. Ari Paulsen och Jon Marne Lindskov som kom in för Torboar. Målsparken och TJ Elias Rasmussen vid en längdbolte. Bolten för det till inkast till FC Sorøy. Eller TB FC Sorøy Røyn till Erik Magnusson täcker det. Kastar han att rätter. Då kör en länka bolt. Atle och Bo Eilson och hade några kon här som gästmedlen kör bollen väg. Och Bo vi har någon där som jag kallar för en maratonsträcka som inte rycker. Hannes Jakobsen ständer vi bollen till Ingas Watching.
Han kastar han längt fram till Adesina Laval. Ja, och han kommer väl på sur här och så luggar det han för fryspark. Han för fryspark. Han är en äggpressar av han är en äggpressar av Soring nu. Erling Jakobsen ser framåt där. Och han röpte ju Sölvaren och han rakte oss till Sölva och Sölva skallar han via till Laval och så prövade den ankra kombination och här kommer Marius ut och tar bollen. Marius skjuter en längan boll fram efter här. Ronja Paul Ingasson har siktat efter men hinner det inte vara i luften. Bo Jailson för fattra bollen och han spelar han via ut och färs bollen natt och här kommer Gert Hansen i mitten. 44 minuter. Det är 1 minut rätt att spela och det vanliga laget nu. 3-0 till Witching. 3-0 till Witching. Så där Filip Georgievich som rönner att dribbla sig i ögonen men han vill stretcha för längt och så kommer inlägg från Soringon. Hannes Jakobsen. Stövnar och i löten är det att B6-3 var är 8-4-0 mot Norrköping Väster. Witching går för så 3-0 här mot TBF Sorarain. KI är en 8-8-0 mot HP och Skala upp Strömor är Stövan blev en 2-2. Så KI är i löten 8 liv i Nöjdansdion. Så är det Soringar som skjuter ett längt skott men att resa för Elias Rasmussen var blås. Elias till kött han kastar ut till Sölva Vattnamar. Sölva Vattnamar han träffar in i vattnet Röjna spelar till Froa med Froa. Färs fätra Baltnoms, Teddy Shorten Stenfjord som spelar ut till Froa. Och här är fryspark till Froa Benjamsen. Hans Pauli för att ta frysparken. Tar spela att rätt tar och går att vi tar för 3-0 Wishing ner. Det är länge bollen fram i hörnet till Sölva Vattnamar. Sölva Tembolten. Och så oj, 2 mål föran. Första en fantombjärging. Inte den första det är Marius Bernsen. Och så är det att lörda att Adesina Laval som ankorsvägna för skottebollen upp om men att ja, det såg ut som Butchan tog där roligt och spelade bollen atträtt men det blev kött till alla upp och fall alla upp och ett inlägg som Sornagel ska lägga. Där har man nu akkurat nu lagt 5 minuter att rätt. Så vi där farner in i Ivetöjna. Soringan ner skjuter längt fram Bo Jailson och Erling. Så spelar där åter till ända några mannen. Så är Hannos luggar vi alla lägga bollen perfekt in för till Soringan ner och tar få oss i avsluta men Elias är där man ska vara. Då Filip Georgievich. Han får förbunda första och han får förbunda nästa. Tar Röjna stäck honom men han ränner vidare. Han kommer fulldrön och så lägger han en länk Alvin till Hans Paula. Hans Paula vinner. Ja. En kommunikationsfall rätt en vanlig timing kan vi diskutera men Filip Georgievich. Kevin Jorstas man finner på och man kommer in att dribbla och Röjna ränna här. Så är det Froe som letar bollen färd till Laval. Laval ut till Filip. Filip spelar vi har en gång och så ja, det ska spela stäckas för det. Spel ska stäckas till han är till farlig spel spelar vi en gång och tror värre för han. Jag gjort och kött av ett inkast som då kastar till Froa och Froa lägger bollen färda och till Laval och Laval runt i att spela Filip Leisan som prövar jag avsluta först och fär men räcker bort och i en Soring. Då Malmö Marius Bernsen som ska köra målsparket. Skydrar han stått Eirik har en länga boll fram efter till Boa men Boa och Sår ner i Hadnadökon och Sår vinner bollen och färd ösnen fryspark. Jag fryspark för Atle Gregersen att attacka. Det är då en 2 minuter efter att Töjne som lagt att rätt. Atle spelar han till Sölva.
Och så får bollen down en kast till Soringar. Alltså 3-0 till Watching. 1 minut efter. Och det här ger så till att Soringan tappa fjärde dessnare och det är nog inte att rättla. Då är det de fär som för att vara Evstein och det visar den samma åtten som det är i största Alfjör det är KV Watching och så som ligger 8-2 tror jag. Det Lea som allspark nu. Alltså det längst fram. Här är det Soringar som skallar bollen för ut längst. Han spelar upp bara efter bollen nu. Det ser ut som han atlas har målat rätt. Han kastar till Frewa. Frewa kommer att dra backlinjen. Han spelar en åtterglass Paula. Gordans Paula. Han får ett hotnaspark på Trudor. Det här får vara Öljan här vid att det är det största som händer i dess nu. Hans Paula vi har en inlägg till Atla Greger då! Det är som man har sett här. Atle Greger som vi har fluktar. Jag vet inte om han rakt i ånkran eller Malmar Bjerga i Bøltrin som får ut till Hotnarspark. Malmar hade Bjerga och ja, hade bara vara det kunde vara till att Atlas som han har gjort i sin karriär och hade varit flott spark till var hållt säkert. Det kan Hotnarspark stått till Filip till Sölva. Och så gör Bøltrin vidare här till Laval Hax och skallar på. Malspark till Soringar. Och Töjen vi över affären. Kommer Malspark och här är det Soren som vänder luftbolt. Och där Filip, en annan affär. Han prövar att dribbla och här kommer Soringar andra mittlet. Och här bruksla domaren för Sveinast spel. Alltså 3-0 till Watching här. Sarpegeri möter TBF Sora i Røyn. Och här vi lockar till första treningen av F-fotbollen. För det Heseberg-linjen. Vänta med över det var Hans-Erik Danielsen och mikrofonen Per Martin Gregersen. Vi tackar för det. Watching